Har vi nu ställt in bilen på ett korrekt sätt så är nu nästa steget att börja lära sig att köra bilen i väldigt låg fart. Att köra väldigt långsamt brukar man oftast kallas krypkörning. Vi krypkör oftast på ställen som parkeringar när vi är nära andra bilar, eller i korsningar med väldigt dålig sikt, eller många andra tillfällen, till exempel bilköer. Och för att kunna hålla den hastighet vi känner att vi vill ha i de här situationerna så gäller det att lära oss hantera både ratt och pedaler på ett sådant sätt så att det inte påverkar vår hastighet negativt, så vi inte kör för långsamt eller kör för snabbare än vad vi egentligen tänkt. Här kan ni se att jag kör ungefär 3 km i timmen, ungefär så pass långsamt som det bara går. Samtidigt så rattar jag fullt ratteslag till höger och till vänster fram och tillbaka utan att det påverkar min hastighet. På en automatväxlad bil så innebär det att du lättar på bromsen för att gå lite snabbare och trycker på bromsen för att köra långsammare. Men försök ändå hålla hastigheten bara några få kilometer i timmen. I en bil med manuell växellåda så innebär det att vi kommer både behöva hantera kopplingen och bromsen separat för att kunna uppnå samma effekt. Här kan ni se att jag släpper bromsen och leder dragläge och sen kontrollerar jag hastigheten på bilen bara genom att höja och sänka kopplingen. Trycker jag ner kopplingen under dragläget så innebär det att bilen kommer sakta ner om vi står på plan mark, och höjer jag upp den mer så ökar hastigheten. Så lägger man en väldigt försiktig med dragläge så behöver man faktiskt inte använda gasen någonting. På de allra flesta bilar så är det helt onödigt vid de här hastigheterna. Så ut och öva nu så att du kan hantera bilen i riktigt låga hastigheter. För snart ska vi upp i mycket högre hastigheter.